God morgon, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vi ska åka till Ullared, men vi åker ifrån Västervik. För er som inte har sett de tidigare vloggarna så tycker jag absolut att ni ska göra det. Innan vi rullar hela vägen så ska vi stanna på ett ljusstöperi här i Västervik som vi liksom alltid gör varje år. Och sen är det plattan i mattan till Gekos. In här ska vi. De som gör de här ljusen levererar alltså till kungafamiljen. Gissa vilken parkering jag går på. Kan det vara Gekos Ullared? Äntligen är vi framme. Det är lite bilar och så, men jag kikar med någon och det är så här, ja men det är folk, men det är inte liksom kaos. Så vi ska bara gå och ta en vagn och så rullar vi in. Ja, då kommer det. Mamma direkt, jag hittar mitt schampo. Mamma, okej. Okay. Jag ska kolla om fudge finns inne. Än så länge ser jag bara de här små. Jag har de stora. Kanske inte ens finns. Okej, nu står jag här vid Ossio har jag också. Det finns en som doftar så jävla gott. Pure Locks. För lockar i håret, det är otroligt. För alltså den här doftar så jävla gott. Jag hittade linnevatten. Tycker jag är supermysigt att spraya på med, i lägenheten. Ska vi se, Hawaiian Tropic. Vad det står på baksidan, man kan spraya. Doftar så jävla gott. Ja, är det bara den jag ska ha? Fast den, är den water resistant? Vi är lite förvirrade. Det var liksom suttit en bil i 4-5 timmar och nu bara, nej men gud, vad ska jag kolla på? Smink inte måste för mig, det var nagellack. Här har vi lite glid och lite ännu mer magic glid. Eller hur? Doftar god. Det är free Britney för 1000. Åh, jag vill ha båda. Den. Det finns inte den andra. Där, här är den. Här. Vad tycker du om den här? Älskar de här. Mamma och jag har den här gången ingen lista som vi säger, det här måste vi ha, utan det är några få saker. Men vi vet ju hur det här kommer sluta. För plånboken. Nu ska vi se, här är de. En till kaffe och cigaretter. Hur många ska du ha? Jag ska ha 3. Jag har hemma också. Jag tar 3 till. De är bra. Och för varje grej vi tar nu så skriver vi ner det på en lista i telefonen för att ha koll. Nu såg jag något roligt. Vad är detta? Det är för barn. Home makers. Du kan skapa ditt eget monster. Men det är bara att släppa in mig där så är det löst. Nej men gud, en sån här vill jag ha. En värmekudde ju. Vad fan, här ligger den och väntar på mig. Sån jävla skönhet. Vad tar de för? 57 spänn. Men då köper jag en sån. Jag gillar ju håraccessoarer nu för tiden. Var inte den här lite cute? Bling bling. Jo men det här. Du ser den i mitt hår. Du vet när jag. Ja, du är jättefin. Som nu, titta om jag skulle sätta ja, i den. Det är jättefint. Jag tänker nu att vi fram och tillbaka mellan håraccessoarerna med vagnen. Ska vi hämta vagnen? Ja. Då har vi tagit den avdelningen så kör vi smart. Vi har faktiskt kommit in till klädavdelningen nu. Var den cute? Nej. Men jag vill kika på Pernillas grejer. Det är här framme. Men då ska jag ta med mig en svart också ifall. Nej, jag vill inte ha svart. Vad tycker du om den här då?
fan gör man? Det här är en kraft, sen knappast där. Det går inte. Men... Vi, det ska se ändå gå bra, vi har hittat lite kläder, men det ska vi gå och testa sen. Jag letar där framme Pernillas grejer. Alltså det här är grejen. De säger att större storlekar inte säljer, allt som är kvar är liksom extra small. Nytt försök för någon extra small, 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 extra small, extra small. Jag tror att det är där borta. Mamma sprang ut och behövde andas lite. Jag har ju kollat bland smyckena. Älskar ju såna här. In i provrummet. Vi ska testa lite kläder. Var börjar man? Klä av sig kanske. Var jag cute eller? Eller? Det blev en klänning till mig och alltså det var fler som satt bra liksom. Jag kände så här, men jag spar mig till en klänning till mig och sen har jag köpt en till en annan person. Säger inte vem. Nu ska vi kika på sexy sexy underkläder. Oj oj oj. Smarta behagliga. Oj oj oj, nu ska kararna falla som furor efter henne. Här hittar jag. Nu kararna kommer ju falla som träd efter dig då. A few moments later. Efter mycket om och med så blev det faktiskt två gödlar. Men jag har köpt en klänning till mamma som det kom. Åh, sköna var de. Det kommer bli så jävla bra under den klänningen. Och de var sköna. Eller att jag skämtar som bara, fast du, den var ganska bra ändå. Ja, men du... Här, jag såg en jacka som jag varit lite sugen på och testa. Det blir inget i alla fall, så det gör inget. Kändes inte den här lite trevlig, eller? 200 spänn, snälla mamma. Hela tiden 200. Jo, men du plockar och sen så rensar man sen. Ja, jag plockar och rensar. Eller hur? Det och en svart. Jag hämtar den. Ja. Men beige är din färg. Sluta nu. Vi är på väskavdelningen och kikar lite. Och i år ska jag vara mycket hårdare på mig, med mig själv när det kommer till väskor. För att jag har en del hemma. Jag tror att det är samma sak här, att alla väskor det är på typ halva priset väldigt mycket i alla fall. För att jag antar att de har köpt in så mycket och sen har det inte gått iväg under pandemin. Ingen väska den här gången, hittade dock en present till en vän. Men vi ska väl jobba oss, för dit nere i kassorna. Här ska jag vara för jämn och sånt där. Jo, men då går vi in mitt i. Ja, okej. Jag jobbar strategiskt, mamma. Jag är inte strategisk. Du ser ju hur djupt butiken går där. Jag tänker upp och sen neråt. Okej, nu har vi gått tillbaka till ingången för att mamma vill gå ut och andas, så att säga. Och sen så sa Kristel att hon är här, att vi skulle komma ut. Så gör vi det. Mannen, myten, legenden. Ska inte du vara på semester? Här är de. Hej. Jävla sexy mannen. Oj. Hej. Vad är det med pek och fitta? Det är skitbra. Det är det. Bra härligt att se. Hej. Hej. Hur är det? Det är bra. Nu jävlar har vi köpt myggjagare, en till mormor och morfar. Jag ska testa en annan som går på el istället. Dock så fanns det ingen laddare till den, så det ska jag se om jag kan få tag på. Men här har de då borde de ha laddare till den här. För det är samma laddare till alla deras verktyg nämligen. Laddare, här! Nu är jag nere på hundavdelningen. Jag letar efter saker till Sannes hundar. Jag tänker jag tar det här som present också. Ja, gör det. Den är flytande, står faktiskt på den där, var inte så rolig. De ska helst inte kunna bita sönder dem. Vad ska du handla nu? Jag ska kolla skall på min iPad. Varför det? För att jag vill det. Är det någonting... Kurs. Ja, är det någonting du ska kolla? Jag skiter i den här. Jo, elvispen. Ja, det har jag glömt. Nej, jag tycker du ska testa den här. Testa den rakt över, här och nu. Min favoritavdelning är vi nu på och det är allt som har med inredning att göra. Jag vill bara kika, det är inget liksom som är specifikt ute efter vad jag kan komma på just nu. Jag har glömt att göra en lista när vi åkte hit.
Emily dog i för sig för mig, fast hon gillade kupan ovanpå. Den kan man inte få tag på, den har jag gjort separat. Men själva kulan uppe på, den tillhör inte, utan den har jag satt själv. Det känns konstigt att gå igenom allt sånt här, för att jag har typ det mesta hemma. Sängkläder behöver jag inte. Dörrmatta behöver jag inte, gardiner behöver jag inte. Här är, den här lampan har jag redan. Den där lamporna är ju coola. Ja, skitsnygg. Ja, i alla fall. Vi funderar på att sätta oss på restaurangen och räkna ihop lite vad vi har handlat för och se om det är något vi ska plocka ut eller om vi ska ha kvar allt. Överkastning. Ja, den var skitsnygg. Stannat vi är nöjda. Den här vagnen med rullar bara så då får jag hittade, herregud, nu får vi se en hal på allting. Vad blir det? När fan blir det? Vi sket ju att sätta oss och käka. Vi käkar utanför någonstans istället. Är ni nöjda? Ja. Ja. Är det bara godis att dricka? Godis? Ja. Just det, ska vi kolla... Jag har en duka. Handdukar? Badmattan är jag har, köpt nya redan. Mamma. Till den. Vill man ha något sånt? Det blir inte samma ljus. Nej. Skitsnyggt i den ju. Är det? Men det ger ju inte ett jättebra ljus. Nej. Jag har plockat på mig lite mer saker, men ni får se allting i en video sen. Nu ska vi gå igenom snacks och sånt och köpa med oss så att det finns liksom och bjuda på lite sånt nu när vi ska sova bort en vecka. Något sånt här. Där vill jag ha. Vi kan ta två såna. Vi har tagit oss till kassan nu äntligen. Får vi se vad allt det här kalaset slutar på. Jag ska packa upp allting smart som mamma kan packa ner. Kalaset slutade på mycket. Ni får se halen sen. Fy fan. Så det är bara, nu, där är ingenting annat nu gubben. Kolla. Så hörni, bilen är fan, packad. Han far ju iväg, jag hinner ju inte med. Ja, nej. Det är fullsmockat, men vad jag har handlat, eller vad vi har handlat, kommer ni att få se i en hal video sen när vi kommer hem. Så det kommer i slutet på semestern. Så att, ja. Ni ser vad jag handlar här. Jag handlar här. Jätteskönt. Vloggarna kommer att fortsätta, men nu blir det Skånevloggar. Så vi ses helt enkelt i nästa video. Glöm inte, älskar er. Bye! Ja.